Ja, Axel, 1-1 mot Brage. Vad är din analys från sidlinjen? Att jag tycker att vi tog steg jämfört med matchen mot Degerfors. Jag tycker att vi sitter ihop bättre. Jag tycker att några av de saker som jag pratat om i veckan som inte var nöjda med mot Degerfors tycker jag var bättre. Så utifrån struktur, en bättre prestation. Sen är det fortfarande saker som jag tycker saknas. Jag tycker inte vi har tillräcklig genombrottskraft i sista tredjedelen. Jag tycker att vi saknar lite spets. Jag tycker att vi bjuder på några målchanser utifrån slarv. Men om man nu kollar med tränaröget så var det en hel del saker som var bättre idag än mot Tegfors. Lite svårt idag att få in bollen. Det fanns några lägen. Vad tycker du vi behöver liksom skärpa till det för att verkligen vinna den här matchen? Nej, men det är några saker. Det är det som säger skärpan när det handlar om liksom beslutsfattandet i när vi kommer in i de ytorna som vi vill attackera. Kvaliteten i avslutningsläget. Kanske att vi gå lite mer på instinkt. Jag kan tycka ibland så blir det lite omständigt och går lite för sakta. Så det är väl de delarna. Vi har väl en 300% målchanser nästan som det borde ha varit mål på någon. Några spelare som fick lite fler minuter idag. Bror som fick 90, Mergin fick 90. Hur ser du på det framöver nu när vi har AIK på söndag? Nej, men nu mot AIK så kommer vi spela en match som kommer spelas lite längre än 90 minuter. Så vi kommer ha en hel del spelare som går upp och spelar 70-75. Nu ökar vi belastningen egentligen steg för steg. Sen gäller det också att jag är skicklig tillsammans såklart med mina tränarkollegor och det medicinska teamet att vilka spelare som är redo att ta nästa steg in. Men det är också så att om dryga 2 veckor så börjar tävlingssäsongen. Så vi behöver samla på oss minuter där också. Så att de här 2 första matcherna, det känner vi ganska fint med att vi har roterat runt. Och vissa spelare som har spelat 45-45. Nu mot AIK spetsar vi till lite till. Och sen så blir det ytterligare ett rejält steg mot Djurgården. Och sen ska vi vara redo för kuppen mot Trelleborg.